Vi gick in i en affär, sa de, vad har ni här? Kan man möjligen köpa sig stövlar här? Nej, tyvärr, nej, tyvärr. Då går vi upp då. Nu har vi Lis rum. Mammas rum. Toalett. Mitt och Lians rum. Okej, men nu är tavlan jag har målat. Jävligt snyggt. Och det här var då alltså jag när jag var liten. Okej. Pengar! Pengar, pengar! Tre, fem, sex, sju, åtta, nio, tio, elva, tolv. Jag ska lägga i mina fyra små pengar. Tio. Tolv. Nu ska ni få se på något coolt. Där är bollarna. Här finns det en till. Vänta. Nu är det fyra bollar. Där ska jag ligga och kasta där. Nu har jag alla bollar här. Så här ser det ut. Så när man ligger på det här avståndet. Sätter vi kameran här. Så där, nu ser ni. Kastar vi den första bollen. Jag fick 90. Bra. Jag fick 200. 50. 10. Okej. 350 fick jag då alltså. Perfekt. Glöm inte prenumerera, kommentera, syns vi i nästa video. Hej då!